Det var en varm eftermiddag i Karibien när fem professionella dykare gjorde sig redo för att laga en oljerörledning. Helt plötsligt skapades ett enormt sug i röret. En tornado av vatten forsade ner männen i den trånga ledningen. De snurrade runt, helt utan kontroll i vattendraget, utan att varken kunna andas eller se någonting. Så de höll sin anda, med den växande rädslan i bröstet som sa att de skulle drunkna vilken sekund som helst. Men det gjorde de inte. Istället fastnade de i en luftbubbla som bildats flera hundra meter ner i röret. Och det var inte förrän då kampen om överlevnad påbörjades på riktigt. Idag ska jag prata om The Paria Pipeline Disaster. Ett hemskt fall där fem män sögs ner i ett trångt undervattensrör. Istället för att drunkna fastnade de i en luftlucka flera hundra meter ner i röret utan att någon visste att de befann sig där levande. Vad som hände innan, under och efter olyckan samt vilka som tog ut sig levande får ni reda på i den här videon. Gilla videon om du tycker att det här låter spännande och prenumerera om du vill höra om fler läskiga tragedier. Nu kör vi igång. Den 25 februari år 2022 började som en vanlig jobbdag för de fem dykarna som jobbade för LMCS Limited. De befann sig i Trinidad och Tobago vid Point of Pierre. Där skulle de utföra ett jobb till oljeföretaget Paria Fuel. Det var inte något utöver det vanliga, utan det var någonting de hade gjort så många gånger förut. Men på något vis så slutade detta upp i vad vi idag känner till som Paria-tragedin. Dykarna var Christopher Boudram, Kasim Ali, Yusuf Henry, Rishi Nagasar och Faisal Kurban. De jobbade på en del av ett rör som vid det här tillfället inte användes på grund av en läcka. Den hade formen av ett U och sträckte sig 17 meter ner under vattenytan och passagen var 366 meter lång. Ena utgången kallades Berth 6 och andra kallades Berth 5. För att kunna reparera röret så behövde de separera toppen av Berth 6 från vattenytan. Detta gjorde de genom att placera en habitatsklocka ovanför röret och stoppade in en slang som blåste in luft i utrymmet. Detta gjorde så att vattennivån sjönk och tillät männen att ha en torr plats att utföra huvudarbetet på. Habitatsklockan var formad som en kub där var sida var 2,5 meter. När tillräckligt med luft hade blåst in i habitatsklockan så dök männen under och upp i luftutrymmet där de sen påbörjade sitt arbete. Först av allt så började de med att ta av sig sina dykarutrustningar eftersom att de var klumpiga att ha på sig och att de var ju faktiskt i ett säkert utrymme som de kunde andas i. Deras första uppgift var att ta bort en plugg i röret som hade satts dit 2 veckor tidigare. Detta hade man gjort för att stoppa oljan som fanns inuti från att ta sig ut ur läckan. Men i samma stund som de lossade på den där pluggen så tog en enorm kraft över hela situationen. Vattnet under dem slungades upp i habitatsklockan och började virvla in i röret som en tornado. Och med sig tog vattenvirvlen alla fem män. Det gick så fort att de knappt kunde uppfatta vad som hände. Det blev bara svart och sen färdades de i en ofattbar hastighet längre och längre in i röret. Allt de kunde tänka var bara att det var nu de skulle dö. Detta klipp är från momentet olyckan sker. Varning för känsligt innehåll.
Then our second, it was like, I told Nido, everything just spinning and beating you up and tapping so fast, you couldn't react. All, the only thing I remember able to do was cover my head, like in the fetal position. After that, all I remember, I didn't even remember actually getting pulled in the pipe. I just remember getting pulled through the pipe at unbelievable speed. It feel like if you're driving a car and you're doing 100 or 120 on the highway, it feel like if you're going through that kind of speed. Every time I try, after I realize I'm in the pipe and I'm going through the pipe, every time I try to stop myself jamming the walls of the pipe, I would feel my hands burning through the wetsuit. At this time, I couldn't hold my breath no longer. My throat, when you're holding your breath, when you're holding your breath for too long, after a while, your body, your lungs just fight. Yeah, your ears close, you hear a noise. Your body suffering to pull air, and at that point I tell myself I was gonna be dead. Men vad var egentligen orsaken till att den här olyckan skedde? Jo, alla hade trott att röret var helt fyllt med olja, och oljan i sin tur hade varit stark nog för att stå emot högluftstrycket som fanns i habitatsklockan. När man tog bort pluggen så hade oljan liksom bara balanserat jämnt på varje sida av röret. Men röret var inte alls så fyllt med olja som man hade trott. I röret fanns det nämligen även en massa luftluckor. Luften i röret var lågtrycksluft, och som sagt så var luften i habitatsklockan högtrycksluft. Och när pluggen som separerade dessa två lossade, så sögs all högtrycksluft i habitatsklockan ner av lågtrycksluften. Och eftersom höglufttrycket fallerade, så fallerade även habitatsklockans funktion, vilket gjorde så att allt vatten bara forsade in och ner i röret. Allt som befunnit sig i luftutrymmet följde med ner. Männen, deras dykutrustning och deras verktyg. Efter vad som måste ha känts som en evighet så upphörde suget, och männen befann sig plötsligt i en luftlucka inuti röret. De kunde andas igen, men än var det mörkt och läskigt. De började ropa på varandra och insåg snart att de alla var fast där nere. Who else with you? Me and Pasi alone. Can't
efter att ha lokaliserat varandra så började de diskutera var i röret någonstans de möjligtvis kunde befinna sig. Men det var en omöjlig uppgift. De var omtumlade och helt desorienterade. Och röret var så himla långt. Som jag nämnde tidigare så var den här delen av röret hela 366 meter långt. Det är längre än 3 fotbollsplaner på raken. De 5 männen var oense om var i röret de befann sig, vilket var ett problem, för de kunde inte komma överens om vilken riktning de skulle röra sig åt. Tänk om de skulle kravla mot berth 5, som fortfarande hade en plugg i sig. Det var sannoliken en hemsk tanke för männen som hade brutna ben, hjärnskakningar och punkterade organ. De skulle kunna dela på sig, 2 åt ett håll och 3 åt ett annat. Men det kändes också väldigt skrämmande. Så de bestämde sig för att hålla ihop och bara chansa på ett av hållen. Sen började de kravla. Röret var fyllt med geggig olja mixat med vatten som gjorde att det skvatt upp i deras mun, ögon och näsor. Inside it was like an unbelievable nightmare. Your eyes burning. Every time you try to open your eyes, it's burning. You're pitch black, you can't see nothing. Your throat burning. Your ears ringing. Your body sore. Men än hade de inte stött in i sitt största problem. Efter att ha kravlat i cirka en timme lade den första i ledet märke till något som skrämde honom och fick honom att tappa hopp. Vattennivån började bli alldeles för hög. Han försökte känna med handen framför sig ifall det bara var ett tillfälligt parti med vatten, men han kunde inte känna någon luft framför sig, bara vatten. Han låg på rygg med ansiktet riktat uppåt, endast 15 cm mellan vattenytan och toppen av röret. Han meddelade till männen framför sig att de var fast, att de inte skulle kunna ta sig längre. Några av männen var i så pass illa tillstånd att de ändå inte skulle kunna röra sig mycket längre. Kristoffer och Kasim var de 2 första i ledet, följt av Yusuf, Rishi och till sist Fysal. Kristoffer och Kasim var även de 2 som kände rent fysiskt att de kunde fortsätta framåt. Så gruppen bestämde att de 2 skulle simma igenom vattenpartiet och hoppas på att finna en luftficka längre fram. Sen skulle de ta sig ut och hämta hjälp till de andra 3 som var alldeles för skadade för att fortsätta framåt. Kristoffer och Kasim höll deras ansikten över vatten så länge som de bara kunde. Sen tog de ett djupt andetag och började simma. De simmade och simmade och till slut så nådde de en ny luftlucka. Lättnaden var obeskrivlig. De klarade sig igenom vattenpartiet. De började kravla sig igenom tunneln igen. Tiden tickade och de behövde hitta ut. Längre fram möttes de av en otroligt positiv överraskning. 2 stycken dyktuber flöt i det grunda vattnet. Det kändes som att de var räddade. Nu skulle de helt klart hitta ut. Men det var innan de stötte in i nästa vattenparti och chockerades över hur lång tid det tog att ta sig fram till nästa luftlucka. När de äntligen kommit dit så var båda lufttankarna nästan slut. Kasims skador hade blivit värre längs vägen. Och när de återigen nådde nästa vattenparti så kände han att han inte var stark nog för att kunna ta sig igenom det. Så där och då bestämde de sig för att Kristoffer skulle ta båda dyktuberna och simma sista biten själv. Så det gjorde han. Simmandes med båda tuberna framför sig bad han att han skulle nå slutet av röret på den här sträckan. Och då kände han det. 90 graders vinkeln. Han var i slutet av röret.
Nu var det bara 17 meter upp till vattenytan. Men då slog tanken honom. Tänk om detta var berth 5 och inte berth 6. Då skulle det vara ännu en plugg i vägen, vilket innebar ingen luft och ingen återvändo, eftersom att han inte skulle kunna simma tillbaka ner igen. Och snart så var båda dyktuberna tumma. Om detta var berth 5 skulle det innebära döden. Han bad en sista gång innan han nådde slutet av röret. Han befann sig vid berth 6. Frisk luft omfamnade hans ansikte efter mer än 2 timmar nere i röret. Han bankade på rörets väggar och skrek så högt han bara kunde för att fånga uppmärksamheten av personer som jobbade på platsen. En kort stund senare så hittade en man honom. Han kastade ner kedjor och hissade upp Kristoffer i dem. Nu var han äntligen i säkerhet. Känslan att ha kommit upp till ytan igen var oförklarlig. Han var så lättad, men så utmattad och så skadad. Och än var hans kollegor nere i röret. Han förklarade för personerna som hade räddat honom att det fanns luftluckor nere i röret och att alla de andra fortfarande var vid liv där nere, men att de var otroligt skadade och behövde akut hjälp. En räddningsinsats påbörjades med detsamma och Kristoffer fördes till sjukhus. Dykare med avancerad utrustning skickades ner i vattnet för att knacka på väggarna längs hela röret. Och mycket väl, vid 2 olika ställen, så hörde de knackningar tillbaka. Männen i rören var än vid liv. Tänk lättnaden de måste ha känt när de märkte att dykare hade simmat ner, hittat dem och nu skulle hjälpa dem ut. Så nu var det bara att vänta på att en dykare skulle komma simmandes genom röret, medhavande utrustning som kunde hjälpa dem komma upp till ytan i säkerhet. Känslan av att veta att räddningstjänsten visste var de var någonstans gav dem så ofantligt mycket hopp. Timme efter timme gick förbi, men ingen kom. Inte nog med att skadorna de utsatts för började bli allt mer livshotande, så började även luften i röret tappa syre. Desto längre tid det gick, desto svårare blev det att andas. Och det är med stor sorg jag säger till er att de här männen var bara några hundra meter ifrån säkerhet. Men det kom aldrig någon för att rädda dem. Räddningstjänsten hittade dem, men de kom aldrig för att rädda dem. I said, guys, don't worry. I'm not coming out this pipe without you. Coming out this pipe without none earlier. I guarantee you I'm coming out of this pipe with all you. I will never leave all you. I went. Det är med säkerhet som jag säger att de här männen fick en otroligt smärtsam död. Inte bara fysiskt, men även psykiskt. De måste ha blivit så sjukt förkrossade när de insåg att de hade blivit övergivna. Det är såklart inget vi kan veta säkert, men vi kan ju bara tänka oss hur hemska deras sista dagar på den här planeten var. För det var så länge de satt där nere innan de faktiskt dog. Dagar. Det är utom min förståelse hur man kunde välja att inte rädda dem. Jag förstår verkligen inte. Givetvis så har detta ifrågasatts. Att dykarnas arbetsgivare på LMCS Limited bara struntade i sina anställda när de var i en livshotande situation. Att Paria Fuel inte kämpade för att få ut dykarna ur deras rör. Och att räddningstjänsten inte gjorde mer än att bara lokalisera var i röret männen befann sig. Paria Fuel har uttalat sig om att de ville inte släppa in fler människor i röret, för att det förmodligen bara skulle sluta med att fler personer förlorade sitt liv.
I ett annat uttalande sa de också att de personligen trodde att dunkandet kom från något annat än männen och att männen i själva verket var döda. Många uttalanden har kastats ut hit och dit och alla verkar ha en egen version om varför de gjorde som de gjorde. Det finns alltså ingen riktig, vettig, faktabaserad anledning till varför männen lämnades för att dö. Men det finns tre saker som vi vet med 100% säkerhet. Nummer ett. På fredagen när Kristoffer blev räddad vid runt 17-tiden så var de andra männen fortfarande vid liv. Nummer två. Man kunde höra bankande från rören i 48 timmar innan de tystnade för gott. Nummer tre. Enligt undersökningar som gjorts på liken så dog den första personen under lördagskvällen och den sista personen dog under måndagen. Ingen har dömts skyldig för de fyra männens död, även om jag personligen kan tro att om det här bara hade skett annorlunda så hade mer än en av männen varit vid liv idag. Jag tycker absolut att någon borde dömas skyldig för detta. Männen kunde ha räddats, men de lämnades för att dö. Vem var det som bestämde det? Detta är fortfarande under utredning, så det finns en chans att folk fortfarande ställs skyldiga för det här. Vi skulle ha fått svar i augusti i år, alltså 2023, men det har skjutits upp till november. Så snart får vi förhoppningsvis svar ifall de tänker anklaga någon för det, eller om de bara kommer klassificera det som en olycka. Följ mig på min skräckinsta Jojken ifall du vill ha uppdateringar om fallet. Jag lovar att uppdatera där så fort jag hör någonting. Vad tycker du om allt det här? Tycker du att någon ska dömas skyldig? Eller tycker du att det ska klassificeras som en oskyldig olycka? Kommentera. Och tack så mycket för att du kollade. Hejdå!